Frågan är hur mycket kulturen ägnat sig åt det här med växthuseffekt och klimathot. Men någonting verkar vara på gång. Just nu i Stockholm så kan man på konsthallen Magasin 3 se en utställning som heter Here Comes the Sun. I Brighton, England pågår en föreställning, en dansföreställning som heter The Palm House som fått väldigt mycket uppmärksamhet. Och nästa år så kan man se konstnärer, svenska konstnärer som Ola Persson och Akai göra olika verk på temat gör något åt vädret. Men ett projekt som i flera år jobbat med att föra konstnärer närmare både klimatfrågan och forskningen är Polarforskningssekretariatets expeditioner till Nordpolen med isbrytaren Oden. Vi har träffat några av dem som var med på den senaste expeditionen.